Zoya Kenan! Come here! Nice D. Hold it, please. Are you ready, Johanna? Go, oh, Bailey! No! I'm in, go back, Colin. Come in and go back. Come in, the death, buddy. Bring on, mate. Don't stand in the end zone. Mellan, Kila, Mellan. Johanna's red horn. Yeah, Johanna. Whelan, don't stand in the end zone. It's not his end zone, get a yoba! That's it! Yeah, George! Come on! Great catch, George! Överoptimistisk. Ingen aning. Ingen match så. Annan match han spelar mot är Lettland junior. Oh, jo, nej. Men ta bort honom, Fille! Ta bort honom, Fille! Närmare! Ja, jag tycker inte om de där pushpassarna liksom utomhus. Det går inte. Det ska inte få förekomma.
Ska inte ens vara i kast i repertoaren. Det är sånt här väder i alla fall. Han är inte van att rycka på Mitt! Ja, mycket bra! Ytor, stora ytor alltså. Det är snyggt alltså. Otroligt. Motvind. Motvind. Om vi ska vinna sådana här, då måste vi ha lägen.